I'm just fine. Hi. Okay, so how are you guys doing? Very good? Good. All right. You remember Henke, the platoon commander, right? Assalamu alaikum. Henrik. So, how are things in the area? Is it calm? Have you been inside the village lately? No. We can't invite you for a little patrol in the village then? We understand. No problem. Keep asking him if you're able to go though, because I think the previous guys that were here, that we were patrolling with, we had great success. Okay. Off we go. Alright. Salam. Take care. Det som händer nu är att vi kommer genomföra en patrull själva utan de här poliserna. Det är ju synd, för det är ju ANP som ska patrullera och kunna ta över säkerheten på sikt i det här landet. Så någon gång måste de ju börja, så varje gång vi måste göra det jobbet som de är tänkta att göra i framtiden, så är det ju dåligt. Bravo, Foxy Bravo, Bravo Quebec. Vi kommer fortsätta anfalla på stridskolon. Foxy Bravo 1, framåt. Bra slut. Det är ungefär 30 minuter sedan som vi fick ett meddelande om att det fanns 8-12 insurgenter beväpnade med en sedan tidigare känd talibanledare. De har någon typ av möte på innergården. Dagen. Tack så. Ja, helt stämmer här. Eller i östlig riktning längs vägen. Där har vi dem. Det ser ut som det är mer än 8-12. Det är nog ett 20-tal individer som har samlat precis i det området som vi har fått underrättelser om att de här talibanerna finns. Kortbobor framåt i västlig riktning längs med muren, en mot porten. Där, de sticker. Ja, det verkar inte som att motståndaren avser att ta upp striden med oss. Han flyr i flera olika riktningar och inte grupperad i något förband nu. Sannolikt så använder de någon typ av observation mot den här platsen, och så fort vi framrycker härifrån, då är det någon som varnar talibanerna som flyr. Ja, det är inte så jävla lätt att säga, men vi gör ett försök här. Varför vi stannar och går bakåt är för att ska vi få ut någonting mer av detta så behöver vi gå in. Och ganska så omgående så fick Jocke på raden att ja, de rörde på sig.
Och det gör vi inte med de här bra att kunna se att man kan se liksom om motståndaren är i eldställning eller på väg att ta eldställning. Kunna ge den förvarning i så fall, nu blev det inte så, men det känns bra. Bra jobb. Kullen ligger 4 mil väster om svenskarnas huvudbas. Av de 500 svenska soldaterna är det alltid en skyttepluton på 30 soldater som är stationerade på kullen. Deras uppdrag är att stötta den lokala polisen. Byborna ska skyddas mot kriminella och talibaner som finns i de utsatta byarna runt kullen. Har ni käkat färdigt på oss? Vi har fått i uppgift att framrycka från kullen. Spaningsfrågor. Har folk hört talas om att insurgenterna har kommit tillbaka till byn? Eller har de varit här hela tiden? Blir de på nytt hotade? Krävs de på pengar eller någon form av skatt igen? En grupp kommer vara grupperad på kullen över tiden. Försvara kullen. Bra. 30 minuter framåt. Это чисто по нашему море. We are from the Swedish ISAF, and I hope you know that by now. Yeah, actually, I know about your presence here. The Swedish Armed Forces are present in our area here. Yeah? How do you feel about that? Have you had any problems lately with people demanding taxes or threatening you in any other way? Okay, no problems with the security whatsoever? No. Mm. Okay. He's asking you are on that hill there, not his name. Yeah, we're up on the hill. Oh. And you're welcome to come and visit us at the hill if you want to. Okay. Lima, Folkstad, Echo, korta dag. Richard, vad har vi fått? Allt är superbra. Allt är jättebra. Allt är jättebra. Vi är jättebra. Läget är jättebra. Det är super. Det är superbra. Allting är jättebra. Japp. I området runt kullen pågår en operation med afghanska militären, ANA, och polisen, ANP. Där byarna genomsöks efter talibaner och kriminella. Svenska soldaterna vet om att det pågår en operation, men vet inte när eller var de kommer att slå till. I vanliga fall ska de hjälpa till, men inte den här gången. Vi har inga direkta uppgifter kopplade mot detta för tillfället, utan vi ska vara beredda att understödja ANA. Och för närvarande så vill de inte ha något understöd. Macka. Nu där, när jag stod i norra värnet och kikade ut så kryllade av svartklädda människor i form liknande ANP som gick in mot Alisai. ANP? Ja, de var ju svartklädda. Ja. Säkert 25 stycken. Är det något som händer där? Det är det som pågår. ANP vet fan. ANA vet jag. Jag ska kolla. Vi har sett nu att ett antal poliser i området. Och det är de poliserna som ingår i den här sökoperationen som både
Polisen och armén är inblandade. Men vi visste inte att de skulle vara här nu och därför blev lite konfunderade. Men sen är det alltså att polisen själva, de vet vilka hus där de kriminella och insurgenterna bor. Och det är inte alltid att, ja, att de väljer att söka där de vet att det finns kriminella eller talibaner eller liknande. Vi hoppas att de söker det som vi var där vi var här om kvällen. Vad kan det vara alltså? 30-50 skott sammanlagt? Ja, inte mer än ett magasin tror jag. Det sitter en man ner och de riktar vapen mot honom. Blir han träffad? Han får ligga ner och riktar. Eventuellt så har de blivit träffade av någonting. Men det står han inte, för de har skjutit hitåt också, så står han inte här som en vägg av kött. De är kvar där ute med honom va? Det är den lilla samlingen där med fem pers. Se till så att Ståhl rapporterar in det. Jo, han är... Sitter han kvar, han är en grip nu. Sitter han kvar där ute på fältet med dem? Eller de har flyttat honom? Ganska sjuk reaktion på civilbefolkningen. De fortsätter hacka. Ja. Ja, det är bra. Där står också samma. Bedömt polisen som har gripit någon. Ni som inte behövs här nu fortsätter med jobbet. Vi fortsätter bemanna postvagnen. Du kan vara kvar. Ni har koll på vad som händer. Och kolla vad de gör med honom som de har gripit. Så fortsätter vi med resten. Ja, det är lite frustrerande när man får sitta kvar här. Nej, ett jätteförslag på att vi kan göra saker, men vi får inte. Kommer hela byn här nere. Ja, det verkar så. Har ni folk som ni kan bemanna det värnet? Under det här samverkan, om det nu skulle spåra ur. Ja. Eller en kulspruta, för de är här nere. Jag får ner och snacka med. Hämta tolken, Fredrik. Ska jag ta på mig. Jag tar med någon från golf där ute. Salam alaikum. Salam. Okay, something happened out here. And, که برای ما دامو تو سرش پیرار خوش ماش نمیدین. یک کدر پیر مردم میکنه. شما یک سال میشه که امروز یک پیر شما کدین. یک کم فردا نمیکنه که تلاشی میکنه خب بکنه. All from Afghan forces, Afghan police officers, because they reacted very just. Well, I know that you're staying now in the hail for a long time, but I didn't hear that you're firing, you're shooting. Yeah, for a while, you didn't shoot anywhere. But now I think that from where, from which place, Afghan. National Army, their operation cleaning house, they are continuing from that side, I think from this side, that side continuing. And two persons, I think, leave from his village, I think went somewhere else. But they shot, they shot Afghan MP, police. But also, they didn't let us yet to see and to get some information that who they shot, for whom.
No. Who are the persons now he is injured? Yeah, we ain't sure. We know that it's the police that's been doing the operation. And exactly what has happened, we don't know at the moment. یو تو خوشی اثر از مردم است مزبیت از زنان است سه کامو دیم روز توی ما زنان است تو برو سه کی پلاکا است درک تولا دیکان است کل مردم کار میکنه هر خود آدم نمیکنه شما بگو یک سال آمدی چرا که سریع کدام پر نمیکنی یه رکم خود آدم نمیکنه یا دیکان the Afghan National Army the persons who now starting their operations cleaning searching the area can just kill all the persons but it's not fear just in one position in one place are dangerous with there are a lot of civilian persons you are commuting standing on the way you are for one year Swedish forces and here on the hill But always we are proud of them that always brought security and took our security and just sometimes ask inquire some problem that we have. Unfortunately, they all of them that you can see can hear. Okay, just, interpreter. Yeah. Please be an interpreter and not a politician. Okay. We understand the message. Please just interpret what they're saying. Okay. At the moment, we are not a part of this operation. So what they have done and why, I cannot give you that answer because I don't know myself. آقای بزرگوار ما شرمنده خود ما هستیم واقعا. بسیار برای ما جای شرم هستند. بیچاره هیچ خبر ندارن مگه تمامی کارهایی که میشون به اردوی خود شما هستند. پلیس ملی افغان اردوی ما تیر از ما اردو. ما تیر از ما اردو. ما اردو را کار نداریم. حکومت هنمی است. شما بگو از زمین جبورین. ملی اردو باز بیاسر ما اردو حکومت میکنه. ما اردو از زمین چی بلا خورده گیتیم. کی نام میاسر ما اردو هر کدام هر زمین. Also get ready to leave here permanent if replace of you Afghan National Army staying on the hill. But we are staying, we are happy to take you, Brian. You brought security for us. But if so they don't like the way we reacted when there was a firefight going on? Is that the issue? Just about the police, yeah. Yeah, the police. So they're angry about the police. Okay, but if you want to see the persons that the police have arrested, you should talk to the police, because we don't know these people. Okay. Well, I would like to thank you anyway. I'm looking forward to the cooperation. Okay. Always, Amruddin. Nice to see you again. Okay. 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 Take care, Amruddin. All right. What did we get up? De var lacka på sin egen polis. Okej. Okay. Nej, inte på oss. De är förbannade på sin egen polis och har med hur de kunde bete sig på det här viset. Okej. Okay. Ja, återigen, de måste ju kunna lära sig klaga på sina egna instanser. Polisen i det här fallet. För det är ju det är de som ska sköta säkerheten i det här landet på lång sikt. Så att missnöjet får kanaliseras via deras egen polis och inte via oss. Skickar in det. Visst är det en situation, om man ser det ur polisens ögon, som kräver att de agerar, då får vi anta att de gör rätt. Så det är lite synd att folket har ett lågt förtroende, men det försöker vi påverka i rätt riktning. Stödet för regeringen i området är redan svagt. Nu finns det risk att talibanerna utnyttjar situationen. För att förhindra att propaganda sprids runt kullen måste de göra något. My name is Philip and I represent my boss at our main camp and I have some news for you. The reason that the police have been here and been shooting was because there's a major operation in the area where they're trying to find enemies of Afghanistan in this area. And I understand that you were annoyed. But the reason was that they were trying to arrest some people. Well, I was talking to the chief of police myself, and he told me that he killed some insurgents and arrested some. Vi jobbar med att informera befolkningen och försöka påverka befolkningen åt rätt håll. Och kampen består inte som i många tidigare krig om terräng. Det består inte av stränder i Frankrike, det består inte av broar i Holland, utan kampen består av att vinna befolkningen till sin sida av saken. Och på den sidan som Sverige har valt, där står en demokratiskt vald regering. Och de försöker så gott de kan att tillämpa mänskliga rättigheter. Men nu är det en ny stat
och det tar tid innan allt fungerar felfritt. I brought some news from Afghanistan if you're interested, if you want it. So, thank you so much for the tea. Efter en händelse, alla nås av ett rykte att någonting har hänt i bilen, någonting har hänt längs vägen vid bron, vad kan det vara. Det blir ett informationsvakuum, alla vill veta vad som har hänt. Den första nyheten som kommer ut då är den som kommer få genomslagskraft. Då är det viktigt för oss att snabbt komma ut med sanningen då, exakt vad som har hänt vid den här stridskontakten. The police came to arrest him and there was a woman in burqa opening the door and she said you can't come in because there is someone giving birth in the house. So the police went away. But then they heard again that this Taliban leader or the insurgent leader was supposed to be in the house. And this time they went into the house. And they found him dressed as a woman. I have a picture of him if you want to see it. He was dressed as a woman when they arrested him. So far 12 leaders have been arrested, 12 insurgent leaders so far. And that is why you can see a lot of army and police in the area. They're trying to do their job as best as they can. Well, 35 bombs has been cleared in the area, and it's very important for us to bring this information to you. Ja, det är jättebra. Fan vad gött. Vad sa de? Ja, de lyssnade på varje ord jag sa. Sen är det för att de verkar köpa allt, liksom. De har inte hört någonting. Nej. Jag provade den här historien om talibanen i kvinnokläder. Ja. Tyckte det var jätteintressant. Efter 6 månader på kullen råder det fortfarande delade meningar bland byborna om svenskarnas närvaro. دیگه پیسه نداریم. نو تو خاطری که مایی ما خونه مایدی خاطری که مایی یک قدرش دارم مایدی قیره دار و عجه آمده است. خود این روز که اینجا آمده بودیم اجاره جمع کده بودی ولگه مره ورده باشی. چه کدام ایت نادر است مسکین است ما. یک هزار دلار بودیم. یه بوچ خودم ها بیتر. امو بوچ خودم ها بیتیم. تو بگو امو بوچ خودم ها بیتیم. امو را ما 6 روپا خریدیم دو ما میشه. این از یورم سلاح خد از خاک پور است. Have you heard about ISF News? I have read it myself and it's really good, so I'd like to give you this issue. And when you read it, please give it to the others, everyone can share this. We're helping the police. No, police are going to come back later. God is holding us. Yeah, inshallah. Inshallah. What's wrong? What's wrong? What's wrong? الان پیش رفته نمیتونه. اگر تعلیم آمدم با پیسه آمد. پیسه را پیش میکنم این کار میگیرم. پیسه را کی میداد افغانستان نداشت. کدام دولت داد؟ هر دولت کی میداد رو میداد. ما مردم خکور هستی. که بیل دستی بیتی تو کار میکنیم. دیگه عقل نیست، کمال نیست، خط نیست. کار نداریم تعلیم آمارا چیه کنیم؟ یه میگه که طالبان شما سر پای استاد کده بودی او رو باز نسکور کدی دیگه استاد کدی او رو نسکور کدی خو ما مردم ما وقتم ده بودی دیست کدی مالیم ده بودی دیست کدی ولی دور پده اشته باشیم ماوری ندار ولی دم خشلاغ باشیم نو ما چی گوزه نمیتن که طالبان رو استاد کنیم یا تو رو بیخه دمور استاد کنیم هر کدامیش که آوابی اصاد سلام Vi kommer att gruppera bredvid Hamwin. De ser fienden och masten. Ha surprising fire därifrån kom. The enemy is in this side. Behind this.